Miau, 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 miau. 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 Har du det bra? Allt du vill ha? Och kanske mera? Ja, mera pengar vill ju du förstås nog ha. Tänk om du fick, tänk om du fick en check på 800 000. Det vore susen och hela livet stod i blom. Nog vore du lycklig med pengar i handen, men vad gör du om allt bara försvann ut i sanden? Vad gör du om alla pengar inte fanns? Om alla pengarna försvann, om allihop på hela jorden inte hade några pengar, ja då går vi väl under, säger de som pengar har. Nu går vi och tycker att vi är så lärda, men vad gör vi om pengarna inget är värda? Där står vi för första gången i samma båt. Då vill jag hjälpa till, jag vill tjäna våran jord. Då vill jag sprida glädje och säga vackra ord. Sånt de inte vet. Om inte alla hjälper, så struntar väl jag i det.